Han tog bomben, lobby. Okej. Jag står floor. De kan rappa runt mig nu, så akta där du som är där. De kör nog in nu. Blåa. Tack. Blåa, blåa, blåa. Han går mot radiorum. Okay. Han går radiorum. Han... Okej, han är radiorum. Ah! Oh, shit. 33. Hur fan var inte det där HS? Ooh.